Den här veckan i Kalixpotten så ska ni få möta en gäst som i allra högsta grad jobbar med ett välkänt varumärke. Jag vill påstå att det kanske är det varumärke som man förknippar mest med Kalix. Just det, Kalix Löjrom. Sofia Lindbäck, välkommen hit! Försäljningschef på Guldhaven. Tack så mycket! Ja, att vara försäljningschef, vad innebär det? Det innebär allt mellan himmel och jord. Vi gör. Vi är ett litet företag och gör väldigt, väldigt mycket eller väldigt brett. Så det är, i stora drag så handlar det om att jag har hand om vilka eller kundkontakter, vilka kunder vi har, vem vi säljer vad till, vilka prioriteringar vi gör och vad vi ska satsa på härnäst och vilka priser vi sätter och så vidare. Men det måste ju vara fantastiskt att få jobba med ett varumärke som jag vill påstå att de allra Frästa, inte bara Kalix, Norrbotten, utan i Sverige, känner till? Ja, det stämmer. Det är ju ett det är inte ett varumärke som man behöver anstränga sig för att sälja in. Alla vet vad det är, alla vet vad de ska förvänta sig. De flesta av våra kunder har ju stenkoll på hur marknaden ser ut. Vi jämförs väldigt mycket. De vet hur det går till i stora drag så att det är en enkel produkt att jobba med på så sätt. Det är ingenting man behöver börja om från början och förklara vad det är för någonting man ska sälja, utan alla vet vad det är för någonting. Vi kommer självklart prata med Sofia om det här varumärket, men också lite mer vad Guldhaven har att göra och vad den jobbar med för varumärken. Men du är född och uppvuxen i Gällivare. Det stämmer. Det är jag. Hur var uppväxten? Den var väldigt bra. Standarduppväxt i Gällivare där en pappa jobbar i gruvan och mamma på sjukhuset som i princip alla. Så att ja, men den, var, den var väldigt rofylld och Lugn och behaglig kan jag väl säga. Var det som många andra ungdomar och barn dundret eller var det något annat som lockade? Ja, det var mycket dundret självklart. Man fick lära sig att åka tidigt slalom i tre, fyra års ålder skulle jag tippa på. Och sen det var ju någonting man gjorde väldigt mycket, både via skolan och på, på fritiden, men aldrig på någon hög nivå. Utan det jag pysslade med på fritiden var att bovla. Jaha, var det bra? Mm. Det var jag nog. Jag spelade i alla fall i ungdomslandslaget för damer ett litet tag, tills jag nu bestämde mig för att flytta till Kalix. Då sprack den elitsatsningen. Oj, det här var ju lite blygsamt att säga att du var hyfsat bra, var på sån nivå som nationell nivå till och med? Ja, det var jag. Det, vi spelade lilla VM och så vidare i alla fall. Hur många strikar har du i rad? Oj, jag har väl en åtta stycken kanske som rekord. Oj! Jesus! Lirar du någonting nu då? <laughs> Nej, det gör jag inte. jag har inte gjort det ända sedan jag flyttade till Kalix. Så alltså bara på, på fritiden någon gång. Roligt. Men jag tänker om ni har ett företagsfest eller någonting där och sen så. För det kan ju vara rätt vanligt att man har det i en bobblinghall. Så kommer mm. du in där som, som um... Kommer kommer att dominera allting? Nej, det brukar vara tvärtom. Det går yes. att, ja, för, för det första så måste man ju ha sina egna, eget klot med sig och så blir det en helt annan grej när man spelar bara så här latchar och använder de kloten som finns där. Då blir det inte alls samma sak. <laughs> så att eh, det brukar vara att jag förväntar mig att jag ska spela bättre än vad jag gör och så blir det bara tvärtom. Vad är det som är i boblingen som du tyckte var så kul? Jag vet inte riktigt vad det var jag fastnade för, för det var lite udda. Det var ju ingen annan av mina vänner som gjorde det, men jag har nog alltid varit en person som har lite problem med lagsport. Så jag ville göra en sport där jag fick prestera själv och ställa kraven på mig själv. Så att jag tror att det var det. mera blev det ju skolgång och så vidare i gymnasiet. Vad var det där som, som lockade med det val du gjorde? Jag valde ju att flytta till Kalix fast jag aldrig någonsin hade varit här tidigare. Och det var ju just för att naturbruksgymnasiet lockade och den linje som fanns där passade mig perfekt. Okej, okay, du flyttar alltså ner till kusten till Kalix där du inte hade någon anknytning till tidigare. Nej, exakt. Jag, mina föräldrar kommer från Överkalix och där har jag varit väldigt mycket. Men just till Kalix där har man inte ens, jag tror kanske passerat någon gång, men aldrig varit till. Innan jag flyttade hit och då, då var jag ju 15, 15 och ett halvt år och skulle börja på naturbruksgymnasiet och bli bosatt i en egen lägenhet och 24 mil hemifrån. Så det var ett stort steg. Oj, hur var det? Det var väldigt speciellt. Jag hade ju ändå levt i en, eh, en familj där jag fick liksom det mesta serverat. Jag hade aldrig testat att laga mat eller tvätta kläder och så vidare. Så nu skulle jag göra allting själv. Så det blev att växa upp egentligen på väldigt kort tid. Vad minns du av den tiden annars? Jag minns väldigt mycket av den tiden. Det var för det första en fantastisk skola att gå på. Det, det var sån gemenskap. De flesta kom från andra kommuner. Det var inte så många som var just från Karl som gick på den skolan, så det blev ju en väldig gemenskap. Vi åt frukost, lunch, middag på skolan. Vi hade ju fritidsaktiviteter med skolan och det var en toppenskola. De ställde upp på alla sätt och vis för oss. Det var riktigt riktig räkmacka. Hela. De tre åren är bland de bästa i min uppväxt, verkligen. Vad tanken då att du skulle jobba inom skogsnäringen eller som det då också fanns naturturism och jobba mer med djur och så vidare? Jag vet att det fanns även en fiskodling, om jag inte missminner mig, där i början av 2000-talet. Jo, det fanns det ju jag valde en linje som hette Naturbruksspecial. Den fanns under några år och det var för att vi skulle kunna läsa. Jag vill läsa naturvetenskaplig linje fast med andra inriktningar också. Så att vi, vi hade en fiskodling och vi läste turism och miljö. Man kunde välja många olika varianter så att det var för att jag ville jobba inom de ämnena. Men nu hade väl kanske inte riktigt bestämt mig så därför ville jag ha en naturvetenskaplig linje i grunden så att jag kunde plugga vidare sen när jag hade liksom kommit fram till vad vill jag göra när jag blir stor? Och stor är du nu i allra högsta grad. Nu är du försäljningschef på Sveriges, på ett av Norrbottens största varumärken. Ja, ja nu, jag, jag har väl inte kanske blivit stor i mina ögon riktigt ännu, men, men det känns som att jag är nu inne på, på rätt linje och det är där jag började. Det är som nu har jag knutit tillbaka till där, där jag startade i Kalix och på, tillbaka till det, den skola jag gick och den utbildning jag valde. Så att, vi kommer tillbaka till lite grann de här mellanåren då, till där du är idag. Men om vi återgår då till löjrom och så vidare, hur ofta äter du själv Kalixlöjrom? Ja, i alla fall minst en gång i veckan, kanske två gånger i veckan. <laughs> och då inte som någon slags festmat, utan det är ett, ett frukostpålägg för mig. Vad säger folk när du berättar det? <laughs> de skrattar för det mesta och tycker att det är horribelt <laughs> att man äter en sån lyxig lyxig produkt till till frukost, men jag tycker det passar som bäst på en traditionell smörgås med en kopp te till. Hur pass populärt är varumärket Kalix Löjrom idag? Det är väldigt populärt. Det, det har ju haft två år bakom sig här nu när priserna varit väldigt höga och då klart då har ju kundkretsen krympt. Men, men det är ett starkt varumärke som de absolut flesta känner till i hela Norden och, och det, är, det är enormt populärt och i år har det ju liksom stigit igen. Så att de, de allra flesta har, har råd och möjlighet att köpa och, och avnjuta det någon gång i alla fall. För jag kan tänka mig att det var en viss oro i branschen här under pandemiåren. Där du säger som du säger, priserna steg av olika anledningar. Tillgången fanns inte riktigt där. Kvoten sattes på en nivå som inte alla var nöjda med och så vidare. Det fanns lite oro då i branschen. Ja, verkligen. Det har varit. Väldigt upp och ner år, alla de fyra senaste åren egentligen. Om vi tänker 2020, ja då var det pandemi. Alla restauranggrossister som vanligtvis köper våran löjrom köpte ingenting. Marknaden stod helt stilla på grund av alla restriktionerna och restaurangbranschen. Ja, kunde ju inte servera som de brukade göra. Så det, då fick vi ju verkligen tänka om den hösten 2020. Att vad ska vi göra nu med all löjrom? Så att eh, vi vände oss väl ganska direkt till eh, direkt, alltså till privatkonsumenter. Så vi började sälja löjrom via Facebook annonser och tog emot beställningar direkt till till privatpersoner runt om i hela landet. Så vi sålde väl iväg ungefär ett och ett halvt ton till privatpersoner och packade en jäkla massa paket den hösten. För en del beställde ju ett kilo eller två kilo eller tre kilo. Och så taktade det iväg så och sen när vi var inne i november så helt plötsligt så släppte restriktionerna och då skulle alla köpa löjrom. Och då hade vi ju inte så mycket kvar, men det försvann fort innan jul. Och sen året efter så hade vi en jätteliten kvot eh, som först började på noll, men vi fick uppökat den i alla fall till 400 ton så att eh, vi fick fiskat eh, sex dagar det året. Märkte ju ganska snabbt att marknaden var helt tom på rom och vi hade sålt i princip varenda romkorn innan fisket ens hade startat. Och sen hade vi året efter så var det ungefär samma läge. Lite lägre priser för vi hade en större kvot. Det hade börjat komma in lite amerikansk rom på marknaden och man använde sig lite mer av finsk finsk rom och annan bottenviken rom till exempel. Men vi kunde fortfarande hålla ganska höga priser och sålde det mesta redan innan säsongen hade börjat. Så att, och det är oftast det som är vårt mål, att till jul så ska vi inte ha någonting på lager. Hur ser det ut i år? I år så var det en stor och fin kvot, eh, men då var det andra saker som ställde till det och det var en ung generation av fisk. Väldigt små fiskar. Det tog lång tid att tillverka rommen. Det var dubbelt så dyr produktionskostnad och priserna gick i botten. Nu är vi nere på de priser som var långt innan pandemin. Och då pratar jag till företag alltså till till och På vilket sätt hanterar ni en sån situation? Oh, det är, varje år är det ju så, så olikt sig, så man har ju inget facit. Men det blir ju. Det blir, det blir att försöka sälja så mycket som möjligt till de priserna som, som marknaden sätter. Det går som inte att spara på det. Vi kan inte ha massa ton löjrom på lagret efter jul. För det är ju oftast innan jul som de flesta köper. Och annars så säljer våra konkurrenter till dem istället. Och då har, vi, då har vi problem. Så det blir att sänka priserna och försöka få iväg stora volymer åt gången. Och även öppna upp för att skicka utanför Sverige, utanför Norden. Mycket i Norge, Danmark och även till Dubai. Okej. Har den marknaden ökat? Ja, det tycker jag och förhoppningsvis så är den väl på väg att öka år för år. Mycket har ju hänt i och med att kriget i mellan eller invasionen av Ukraina och med Ryssland så gör ju att rysk Kaviar inte finns på marknaden på, i samma utsträckning och då finns det en öppning för löjrommen även internationellt. Men är det här frågor som du som försäljningschef jobbar med? Ja, hela tiden. Absolut. Det är någonting vi jobbar året runt med att förbereda oss för. Gör analyser på hur kommer den här säsongen att se ut? Hur, hur ser världsbilden ut? Hur, ja. Vad ska vi göra i år helt enkelt? Vilka, vilka kunder kommer vi att ha i Sverige? Hur mycket rom behöver vi skicka utomlands för att det inte ska bli för mycket rom i Sverige så att det finns kvar för mycket rom inför nästa säsong? Det är ju hela tiden så att vi vill ju att det ska vara tomt inför inför den, den nya hösten som kommer nästa år. Det får inte finnas för mycket rom kvar i Sverige heller. Du nämnde här Dubai och då tror jag många hajar till lite grann. Mm. <laughs> ja, det, det kan jag tänka mig. Det Egentligen bara av, av en, en slump, en kontakt som vi har fått där som blev intresserad och ville testa och våran vd åkte ner på besök och, och därav blev det. Så att ja, det blir spännande att se om det, om det får en liksom en, en skjuts i, i, i Dubai också. Jag tänker bara att det måste vara jättesvårt att planera en affärsverksamhet när man inte vet år från år, dels tillgången, mm. dels kvoten och dels priset. Och sen ska man driva en affärsverksamhet med x antal anställda och så vidare. Det är ju ett enormt pussel och ett visst vågspel också. Ja, det är det verkligen. Det är många, många sömlösa nätter och ett, det är väldigt, väldigt svårt eftersom att det skiljer sig så enormt mycket i pris. Om vi tittar tillbaka för, för, för två år sedan så var det ju tre gånger så dyrt som det är nu. Och volymen var helt annorlunda och vi vet ju aldrig vad myndigheterna sätter för kvoter så att, nej, det är, det är jättesvårt och. Och väldigt, väldigt svårt för som företag att lita på att vi ska klara oss på. Vi kan ju som liksom inte förutse. Vi kan inte lägga en budget för flera år framåt. Vi måste hela tiden vänta och se och kvoten får vi sällan veta mer än bara några veckor innan innan fisket startar. Så att, nej, det Är det jättesvårt? Och därför så har ju företaget också valt att stå på flera ben. Kalix Löjrom är ju det man förknippar med Guldhaven. Men mm. om man tittar på den marknadsföring ni jobbar med just nu så ser man också att ni profilerar andra produkter rätt starkt. Ja, men så är det. Och det är väl vår vision att Kalix Löjrom är inte någonting som vi ska som stå och falla på utan vi, det ska vara en bonus för oss det vi får på hösten. Det vi jobbar med just nu är ju våran regnbågsodling. Vi har en egen regnbågsodling utanför Gävle i Piteå och. De senaste två åren så har ju den ökat. Vi ökar öka försäljningen extremt och den räcker inte till längre. Så nu jobbar vi även med externa odlingar och ökar volymen på på regnbåge dubbelt för varje år som går. Så att eh, vi har många nya produkter, många nya sätt att sälja det på. Bland annat så nu i höst vecka 40 så lanserades ju eh, regnboks, våra regnboksportionsbitar portionsbitar på Ica centralt i hela Sverige. Finns på Coop i hela Norrbotten och även planer på att gå in centralt på olika andra. Eh, kedjor. Jag vet att den odling som är i Jävre, den, den är i full kapacitet. Det stämmer, alltså det är inte vår, våra, vi har en egen odling och det är den i Gävlebodarna och den har en maxkapacitet på 360 ton och den kan vi inte bygga ut mer. Eller det är väldigt svårt att få tillstånd till det, så att då behöver vi jobba med andra odlingar och då har vi samarbetspartners som som levererar fisk till oss och som har mycket större volymer att jobba med så att vi kan få mer fisk för att gå in på på de här kedjorna centralt kräver enorma volymer så att det, det räcker helt enkelt inte till med våran egen odling och, och bara för för tre år sedan så så satt vi liksom mitt i corona och hade bekymmer med hur ska vi göra med all fisk vi har i frysen? Men nu har vi inte det problemet. Nu har vi för lite fisk istället. Så efterfrågan är större än tillgång just nu? Absolut, och, och jag tror att mycket har hänt i och med Ukraina och Ryssland. Man har börjat tänka på ett annat sätt i Sverige. Man, man tänker att vi ska vara mer egenförsörjande i hela i hela Sverige. Man använder hellre en, en svenskodlad laxfisk än att eh, ta en norskodlad laxfisk. Så att eh, allt det tankesättet har förändrats väldigt snabbt de, de senaste åren. Och laxpriserna från Norge har gått upp och då får ju vi också en liten, en liten skjuts på att folk vågar prova regnbågen och när de väl har provat så märker de att den är ju den är helt fantastisk och går ju definitivt att, att byta ut norsk lax med. Jag förstår att det är svårt att sia i framtiden eftersom ni är beroende av tillgång, myndighetsbeslut och så vidare. Men på något vis, när jag lyssnar på dig Sofia så känns det som att ni har starka varumärket Kalix Löjrom just nu. Jag hoppas att Kalix Löjrommen ändå ska vara det som är vårt största starkaste varumärke. Det är ingenting som vi någonsin kommer att glömma bort eller, eller den, den har hjälpt oss så många gånger om man bara man pratar med en ny kund som vill veta vem vi är och vars vi kommer ifrån så, så är det ju alltid det här att man säger men fisken kommer från samma fabrik där vi producerar Kalix löjrom och då är det bara, jaha, ja, okej. Okay. Då blir man ju <går> lite mer betrodd att vi är ett seriöst företag och att det är en bra och fin fabrik också vi jobbar i så att eh, den hjälper oss väldigt mycket. Och bara nämna Kalix, mm. att det är en regnbågsfabrik eh, ifrån Kalix så är det hjälper väldigt mycket. Får man fråga hur mycket löjrom ni köper in eller säljer på ett år? Eh, vi köper ju inte in. I år har vi inte köpt in någon löjrom, kalixlöjrom överhuvudtaget av någon annan, utan vi, vi, vi fiskar och producerar själva. Eh, vi har ett trålpar som levererar väldigt stora mängder för att vara bara ett trålpar. Så att eh, i runda slängar i år så är vi, har vi fiskat och sålt nio ton kalixlöjrom. Och era förhoppningar är att det ska vara slutsålt då här inom någon, någon vecka? Det är slutsålt nu. Det vi har bara sparat några ynka kartonger för att kunna ha i vår lilla fabriksbutik, men annars är det helt slutsålt. Okej, okay. även där då efterfrågan kanske är lite större då än tillgången just nu. Det är den absolut. Jag hade nog kunnat sälja några ton till. Det, vi, vi hade haft möjlighet att sälja säkert en 12, 12 ton i år. Det, det är så pass eh, låga priser så att eh, nu är det fler som har kommit tillbaka kan man säga. Fler kunder som kommer tillbaka och väljer Kalix Löjrommen och behöver inte använda ett billigare alternativ. Det låter så brutalt tycker jag när du säger ton men, <laughs> när det <man löjer> om löjrom. <laughs> För oss lekmän så ja. handlar det om att man köper kanske ett kilo eller något sånt. Men här pratar vi alltså ton. Ja, men det är, ro, det är lite roligt det där. Det ringer många kunder och så säger de, ja, men kan inte jag få lite mängdrabatt? Jaha, hur mycket hade du tänkt köpa? Ja, men Jag tänkte smälla till med 10 kilo. Ja, men du kan få mängd mängdrabatt om du tar en hel pall. Jaha, hur mycket är en pall då? 336 kilo. Ah, nej, det går inte. <laughs> Så att, ja, men det är väl klart, det, vi är ju vana vid större, större volymer än en vanlig privatperson. Hur kom det sig att resan från naturbruksgymnasiet till att av det jobb du har idag? För jag vet att du har engagerat dig rätt mycket inom turismen. Du och jag har träffats ett antal gånger på hotellet i Överkalix där du har jobbat. Mm. Nej, jag, jag vet inte riktigt hur. Jag har varit iväg och, och gjort många andra olika saker och testat mig fram säkert. Som, som ung som man är vill man ju prova lite olika saker och eh, det kändes väldigt naturligt att gå tillbaka till att jobba med det jag gör nu. Det, var, det är någonting som jag är intresserad av och någonting som jag kan mycket om, fiske och, och eh, det, det känns som att jag jobbar med min hobby. Och då måste jag ju ändå fråga dig, apropå hobby, vad gör du på din fritid? Jag fiskar. <laughs> det blir väldigt mycket fiske. Eh, min sambo jobbar ju också på Guldhaven och eh, vi vi pratar fisk på jobbet och vi pratar fisk hemma och vi fiskar på jobbet och vi fiskar hemma. Så att det, det blir väldigt mycket som kretsar kring fisk faktiskt. Vad är det som är så passionerande just med fisk? Jag tror att sen är det ju på olika sätt såklart. Hemma är man ju en fritidsfiskare. Man kan stå man får vara ute i naturen. Det är väl absolut den största grejen som, och allt som hör kring, runt omkring det också. Men, Fisk, det är en väldigt fin naturprodukt och vi har det här alldeles intill knuten. Så att eh, jag tycker det är bara en, en, en bra råvara helt enkelt. Det är jag nyttigt. Jag tänker bara att få, få dels ha förmånen mm. att få jobba med sin hobby, för det blir lite grann så med anledning av att du gärna fiska väldigt mycket. Du värnar om, om fisken som, som djur och så vidare och sen har förmånen att få jobba med det också. Ja, det är fantastiskt. Det är få förunnat egentligen att, för, att få jobba med, med någonting som man, som man brinner för och som man tycker om även på privat. Däremot så är det svårt att dra gräns när man går hem från jobbet. Det är en av nackdelarna, utan jobbet brukar följa med en hem. Så, så blir det. Det blir mycket fisk vid matbordet då, både snack och käk. Det blir det verkligen i alla möjliga olika format. Och jag har en eh, sambo som är väldigt intresserad av att tillaga fisk på många olika sätt också. Så att, eh, vi äter väldigt mycket fisk. Så är det ju. <laughs> eh, om vi går tillbaka till Karls Löjrom som varumärke, kan du nämna några kunder eller restauranger som eh, har den här produkten på sina menyer? Jag tänker att det skapar också en stolthet för oss Kalixbor att veta att går jag på det stället så vet jag faktiskt att den löjromen kommer ifrån Kalix. Mm. Och just när det gäller att veta exakt vilka vilka restauranger som serverar våran rom så är det svårt eftersom att vi säljer till restauranggrossister. Men jag vet alltså som vi säljer till med all säkerhet är ju till exempel Sturehov, rich och alla de kända krogarna i, i, i Stockholm. Eh, till exempel nu till helgen på söndag så kommer en våran löjrom då våran Kalix löjrom att serveras på Rolfs hav eh, i Stockholm. Så att, eh, det är ju väldigt många kändis krogar som använder Kalix löjrom såklart. Och det tänkte jag att fasiken var stolta vi ska vara. Ja, men definitivt. Wow, tänkte jag att vi har ett sånt varumärke här i Kalix. Det är jättehäftigt. Lite kort bara Sofia, det här med, med att fiska löjrom och så vidare. Det är ju så att Kalix löjrom är ett varumärke, men det behöver i sin tur in, inte innebära att den är fiskad i Kalix. För det är väl så att det finns en viss gräns där man får fiska den här fisken. Ja, nej, precis, den behöver inte vara just fiskad utanför Kalix på den här kusten, utan det kan ju vara hela vägen från, från Pite till Haparanda. Men det ska vara på en specifik kustremsa inom ett specifikt geografiskt område och av godkända trålare som får, som får fiska upp den här, eller skötfiskare. Så att man måste ju ha en, en godkänd licens för att få, få fiskare. Sen är det ju en enorm process. Jag har själv haft förmånen att delta när man bereder rommen och så vidare. Och jag brukar säga det när, man, när folk säger att det är så dyrt. Nej, men häng med så ska ni få mm. se jobbet. Dels som fiskarna gör ute till havs, mm. men också det arbete man gör efter det att fiskarna kommer in med sina trålar exempelvis och så småningom för den här fisken till någon beredningslokal. Det är ett enormt hantverk. Ja, det är det verkligen. Och det är oftast det som när vi bjuder in kunder till oss som får, får se hela processen och vara med och, och göra den här lilla burken med Kalix om- så märker de ju verkligen det. Är 100 av alla gånger bara wow, okej, okay, nu förstår vi varför det kostar så mycket. Det är liksom summan av hela besöket. För det, det, är, en, det är verkligen ett hantverk. Vi gör allting för hand. Och det tar enormt mycket tid och många, många, många människor som ska in, vara involverade i det här. Och sen är det inte så lätt att sätta recepten heller, för det skiljer sig från dag till dag beroende på hur mogen rommen är och vilken fisk vi har att jobba med just den dagen. Om de har fiskat utanför Kalix eller utanför Pite Det skiljer sig väldigt mycket så att det måste ju vara personal som är extremt kompetent för att veta. Ja, men idag ska vi torka den i, i sex timmar. Imorgon ska vi torka den i två timmar och sen kanske bara tre 30 minuter och liksom veta och kunna se skillnaden där. Det är ju ja, det är fascinerande tycker jag också. Varje år tycker jag det är så häftigt att se. Jag tycker du att man skulle kunna lyfta det här varumärket än mer? För det är inte jättelätt om man kommer till Kalix exempelvis och handlar den här produkten idag. Nej, det är det inte faktiskt. Och det har vi väl försökt jobba med, liksom att försöka få. För det första så är det ju svårt för oss eftersom att vi vill ju inte ha den här löjromen på lager eh, så lång tid som ett helt år så att man kan så att man kan köpa den året runt så att det det gäller ju i så fall att det finns någon aktör som kan köpa in det och ha det i sin butik till exempel så att det finns året runt, men annars är det ju väldigt eh, highlightat just under hösten. Och många inom vår bransch tycker att det ska vara så också, att det är just under hösten det är löysäsong och det är då man, man köper löjrom och det är då man kan se processen också. Så att, men självklart, vi har mycket att jobba på där. Det, det finns mycket kunskap som behöver komma ut. det Oftast utanför Norrbottens gränser så är man väldigt fokuserad på att det är en väldigt lyxig produkt, men man har ingen aning om varför. Varför kostar den så mycket? Varför? De, de vet inte liksom bakgrunden och vilket jobb det är, vilket hantverk det är. Så där kanske man kan jobba lite mer med att informera om, om eh, själva processen. Jag tänker att det borde finnas någon typ av, ja skylt är väl lite tråkigt, men någon typ mm. av fisk eller någonting. En siklöja där det står Löjromens rike eller Kalix löjroms rike så där är infarten till Kalix. Jag tänker mer att. Wow, när man kommer in för jag är så säker på att så många känner till det här varumärket. Ja, där går det ju att göra jättemycket. Absolut, det går ju säkert att, Om man skulle kunna ha någon, någon form av showroom eh, för att kunna visa upp hur processen går till, att man liksom sätter någon, någon hu, hur man rensar den, hur man klämmer den och, och liksom visa att det, man kan komma hit i, i augusti och få se det också eller i maj och kan ändå som få en, en en vision om hur, hur det går till och, och hur liten fisken är. För det är oftast en sån grej. De tror inte att den är så liten som, som den är och att man får ut så lite dem från varje fisk så att, det skulle man kunna verkligen jobba med. Och ni har jobbat också med att förädla fisken eh, löja. Mm. Bland annat i år har ni ju haft ett nytt projekt som ni har jobbat med. Ja, vi försöker ju verkligen att lära eller hit, hitta vägar för, för själva fisken siklöjan som matfisk. För den är ju en, den är ju vår minsta laxfisk. Den är helt fantastisk att äta. Den är ju då i minsta laget för de flesta tycker att det blir för, för bökigt helt enkelt. Men i Finland äter man ju jättemycket löja, så varför skulle inte vi kunna göra det här? Och vi har ju väldigt stora volymer på hösten, så att eh, vi har gjort många projekt. Vi har försökt att göra. Eh, vi gör huvudkapad löja så att restaurangerna kan köpa en, en löja som de kan steka hel och äta med ben och alltihopa. Sen har vi även försökt att filera den och i år har vi haft ett samarbete tillsammans med Sorunda att göra en konserv med Boccarone. Så att den ligger i olja och blir konserverad och kan ätas på det sättet. Sen har vi många andra projekt också med, med företag för att kunna skicka den till Japan och göra en torr, torrfisk av den. Så det verkar som att eh, marknaden öppnas upp mer och mer för att vi ska kunna använda fisken till mat. För det är ju en jättegod matfisk. Mm. Absolut, och det tror jag är mest egentligen här i, kring i trakterna som man äter den. För här är ju intresset enormt för att, för att köpa färsklöja på hösten. Vi har jättemånga som kommer till, till fabriken och hämtar. Men eh, vi vill ju att resten av Sverige också ska våga och, och upptäcka hur god den är. Jag tänker också lite grann den aspekten under den här perioden då som är i, i slutet av september och oktober. skapar ju enormt många arbetstillfällen i Kalix, inte minst kanske för skolungdomar och, och många andra målgrupper som får en bra inkomst av den här produkten. Mm. Eh, skolungdomar just har vi problem med att kunna använda, för att det är nattetid. Går de i skola så finns det väldigt strikta regler på hur många timmar de får jobba och vissa klockslag som de inte kan jobba. Så att, eh, det är jättesvårt för oss att använda just skolungdomar. Men vi har alltid problem att hitta personal. För det är, det är under en väldigt kort period och vi jobbar väldigt intensivt och vi jobbar på natten. Så att det, det är svårt att få ihop personal. Men, eh, jag hoppas att det ska bli bättre. Jag hoppas att vi kan få in mer Kalixbor som vill, som vill jobba med det här. Men det, just i dagsläget så har det varit väldigt svårt de senaste åren. Jag tänker att det här är en tradition vi ska vara oerhört stolta över mm. och väldigt rädda om. Jag vet att Nyborgskolan eller Ytterbyskolan, de har ett fantastiskt projekt där de då halstrar löja i skolskogen varje höst. Och jag tänker där skapas ju ett intresse också bland barnen och där får de också information om den här fisken och framförallt dess betydelse för fisket i Kalix. Ja, men exakt. Det finns flera skolor som gör det nu, både innan bäcken och på och länge har haft sådana aktiviteter så att det, det tycker jag är jättehäftigt att liksom få, få ungdomar att förstå eller barn att förstå hur mycket den här fisken och det här fisket betyder för Kalix. För det betyder ju faktiskt väldigt, väldigt mycket. Så det är jätteroligt att de vet det redan när de är så pass unga. Som sagt var, det är en gedigen historia och någonting som vi ska vara väldigt stolta över. Mm, verkligen. Framtiden, hur ser det ut? Ja, om vi pratar löjfiske, då får vi se. <laughs> Men framtiden just nu, det är, det är regnbågsportionsbitar och regnbågsfilé och regnbåge i alla möjliga olika former som som står för, för framtiden just nu i alla fall. Nu har du en chans att få lansera en, en nyårsmiddag med Kalix-tema. Oj! <laughs> um en nyårsmiddag med Kalix tema, så alltså det, det finns ju inget annat än löjrom på nyårsafton. Det är ju liksom det är självklart hos väldigt många skulle jag tro. Men sen kan man ju göra väldigt mycket av löjrom. Man kan använda det i princip varenda rätt som man gör, så att det går ju att ha både såser och det finns tusentals olika recept också med Kalix löjrom. Men det känns som att det hör ihop väldigt bra med med nyår överlag, så att det kan man nog göra väldigt mycket av. Ja, vi testade ju faktiskt eh, när vi var på Norrbottens destilleri och åt en, en, en middag där de hade löjrom rakt igenom. Då fanns det även i efterrätten, så det går. Det är många som kombinerar eller som har salt i efterrätter och salt är ju egentligen det löjrom är. Det är väldigt salt, så det funkar bra ihop med, med glass till exempel. Oj, det har jag aldrig hört talas om. <laughs> eller på en våffla, så att det, nej, men det går tänker bara som, som gammal kock som jag är så tänker oj, jag bara oj, kombinationen glass och löjrom. <laughs> ja, men glass och saltkola brukar du ju äta, eller hur? Så det funkar ju med löjrom också. Ja, det är nu värt att testa. Ja, det måste du göra. <laughs> <laughs> Vad bra Sofia! Känns det okej okay att sitta så här som gäst i Kalixpodden? Ja, det gör det verkligen. Jag slipper en kamera och prata, det kan jag. Hur ska du själv fira nyår? Jag ska faktiskt sätta mig på ett flygplan och åka ner till Stockholm för att vidare, åka vidare till Thailand. Så att... Men där finns det ingen löjrom? Det finns det ingen löjrom, men vi har ju självklart med oss på flygplanet. Det måste man ju ha. Okej, okay. får man ta det genom den här kontrollen? Ja, löjrom är ju allmänt känt att man får ha till och med i handbagaget, så det går jättebra. Men, men när ni åker till Thailand, oavsett vilket färdväg som ni åker då med planet, Menar du att du öppnar en löjromsburk då någonstans? Ja, säkert någonstans mitt över ja, världen. Självklart, det har vi alltid med. Och det är många, jag vet, många som har det. Det är lite, en liten rolig grej. Men vad säger de som sitter bredvid tänker jag? Ja, det är ju då värre. Kanske, kanske sticker lite grann i ögonen på andra, men, men det är gott och det är lite en rolig grej. Man firar att man får semester. Så du menar att du alltid har med dig när du har semester, en liten burk löjrom. Ja, det har vi definitivt. Oavsett om vi flyger flygplan eller åker bil. <laughs> I bilen också? <laughs> ja då, det går jättebra. Det <laughs> finns ju kylbägar. <laughs> ja, just det. Hur mycket får man ta med sig på planet förresten? Så alltså, mycket som handbagaget klarar av. Så är det åtta kilo så har du åtta kilo löjrom kan man ju ha med sig. Det funkar. Jag tänker bara lite kaxigt så där att öppna en löjromsburk eh, när man sitter på väg någonstans. Ja, men då visar man ju var man är ifrån också. Och det är många som frågar och så säger man att man är från Kalix. Ah, ja, ja, okej, okay, då förstår vi. Mm. Och det ser än en gång ett bevis på att Kalix Löjrom är ett fantastiskt varumärke. Sofia, tack för att du kom som gäst hit till Kalixpodden. Tack själv! Tack för att jag fick komma.